För det första så är det byggt 1953, så det fyller 60 år. Och sen för det andra så är det väldigt unikt. Och sen för det tredje, det är en utsiktspunkt och man står här uppe, det är helt underbart. Och sen alla som kommer söderifrån och passerar detta, då vet de att de har lämnat Ängelholm. Och kommer de från andra håll så ser man det redan när man går ner på söderslutningen ifrån Hallandsås. Så att om denna byggnad skulle försvinna så är vi faktiskt i ett fornminne även på 60 år, om man säger så. Då har vi förlorat någonting.